Hej och välkommen till ISM-videos här i Israel och kör lite PES 2009. Hoppas ni ser ganska bra. Hoppas på det bästa. Vilken dribbling. Han går. Han dribblar, han passar. Och det är mål! Första målet i matchen. Wow, publiken skakar. Wow! Mål! Och han gör mål. Han gick förbi där, rusning som är, passar i mitten där, kommer fri, kör bara där med vänster, boom, goal! 1-0 till mitt lag. Så jag snackar ju, det här är fredag med Israel och vad heter det? Jag gör den här videon egentligen på lördag, fast ja, det är fredag med Israel. Det är 1-0 till Israel team. Alltid när jag kör det här med Mohammed, han blir alltid så sur eftersom jag vinner alltid han. Han blir skitsur. Det är så roligt att han stänger av hela tiden. Okej, där gjorde jag för. Jag är de svarta och motståndaren vita och jag spelar mot Xboxen. Sen efter här, den här videon ska ungefär ta 30 minuter. För fredag med Israel är ganska långa och mysigt alltså. Man ska mysa, det ska typ vara som en film. Mysa, man ska kunna mysa med det. Och han springer, han passar och chansen är fortfarande inte över. Och nu är den över. Men det där var en näst bäst chans. Vänta, jag ska göra. Ser ni bättre så här? Ja, jag tror det. Eller det som skulle vara bra, det är typ härifrån. Vi tar lite på. Och vi är tillbaka. Hoppas ni ser bättre nu. Får vara försiktig. Andra halvlek. Alltså det jag skulle vilja prata om det när typ man spelar, man ska göra en video. Sen från ingenstans kommer en stöba, typ frågar en onödig grej bara. Typ, visst är du kär i bla bla bla. Så det är onödigt, kan bara fråga imorgon. Det där var nära. Alltså jag gillar inte när man typ stör mig när jag är uppe och filmar. Det är drygt. Så jag måste sänka. Det är drygt så här. Och tack för det stöd som stödjer oss och ni som tittar på oss. Särskilt du, Oskar. Särskilt du. Och där är alltså Frida with Israel. Den namnet har jag inte härmat, men jag kommer ihåg det på grund av PewDiePie. Alltså jag har typ inte härmat den, så säger man inte. För jag har faktiskt inte typ. Vad gör du? Här gör fri hörna. Dumbo. Nu kan de göra 1-1. Vad var det jag sa? En till.
Jag kommer sluta säkert dåligt. Min andedräkt, på grund av godiset, min andedräkt alltså luktar så godisaktigt. Bara 2 kvar, bara dribbla ut. Det här kommer bli såklart mål. Bara dit, sen bara känner dit tomat! Nej! Om han inte bara var på vägen. Ja, vad talade vi om? Jag minns inte vad det var. Alltså, jag kom så långt med det här. Rött kort. Eller gult. Jag kom så långt med det här spelet så jag slutade börja spela gitarr. Sen nu, jag spelar inte gitarr så mycket. Jag vill ha online, det är det. Jag orkar så inte spela så mycket. Eller, jag orkar fast jag orkar inte. Jag orkar men alltså, det är inte jätteroligt kan man säga. Det är roligt men inte jätteroligt. Och nästa fredag får vi se vad jag kommer spela då. Nej. Stanna nära igen. Alltid nära. Boom! Nej. Oh my god. Jag leder fortfarande med 1-0. Och är fortfarande grym. Alla vet att jag är grym. Alla vet att jag är grym. Alltså, på Melodifestivalen på skolan ska jag sjunga. Nu jag håller på att typ leta på en låt. Jag såg en låt på YouTube som var ganska bra. Så den ska jag kanske ta. Den så här rapplåt. Jag gillar rapplåt. Jag gillar rap. Jag känner mig stark när jag hör på rapplåtar. Stolpe! Det var nära. Hur nära ska det ens vara? Måste kolla repris på det här. Skott här! Boom! Boom! Skott här! Boom! Skott här! Boom! Ja, boom! Det där borde ha gjort. Skott här! Boom! Lol. Just det, jag fick en guldkort. Jag bara, Vanna fick en guldkort. Han är riktigt nära. Han är riktigt nära. Det är mål! En andra mål! De är 2-0. 2-0. Ja, la. 2-0! Kolla vilket fint mål. Kolla vilket snyggt mål. Kolla vilket snyggt mål. Kolla vilket boom. Bam! In i mål. Där. Boom! In i mål. Snyggt va? Nyckel borta. Vilket fint bild. Han bröstar den. Boom! Nu drar han för. Boom! In i den där målet. Snyggt! 2-0 till mig. The best team mot någonting. Min kompis bara, jag tror inte att du kommer bli en fotbollsspelare. Tyckte det var ganska taskigt att säga just det. Vilket mål! Dribblar förbi alla så här enkelt. Börjar sen. Alltså, jag måste se reprisen på det där.
Vi måste se reprisen på det där. Vi måste se reprisen på det där. Kolla in det här. Han bara springer förbi alla. Först vi börjar passa, sen passar han. Sen han bara springer. Han bara springer. Han bara springer. Han bara springer. Han bara går mot mål och gör helt enkelt.